Det är jävla stumkojan. Nej, jävla fast det sitter där. Se om jag kan hjälpa dig. Alltså fy fan vad fult det är. What? Fick du hojen rakt i feja? Wow! Jävlar! Det gjorde fan en våld. Nu buggar den fast så där. Det var fan. Men de är lite väl efter, tycker man. Ja, jo, men vi kör ju ganska galet. Vi åker till motorvägen då. Jävlar, framåt på. Och då. Oh!
usla. Varför då? Nej. Okej. Åh, lugn. Fastna gott det, Johan. Vad fan nära på att klara. Vad nära att komma emellan. Kolla. Ja. Jag fortsätter. Okej. Vadå? Touchar en bit lite mer bak i det. Stod jag här? Fan. Åh, gud. Lugna. Vad? Lugn. De här motorcyklarna är fan sönderbyggda. Va? Va? Wow! Ja, det här är sönderpluggade motorcykler. Jag sitter fast. Vad fan är skylt på som träd? Jävla fort det går. Oh. Wow. Mycket larm som kommer. Ja, det är Thank you.
Var fan är mitt huvud? Vad står det med? Nej, fan. Hoppa! Det där var. Ja. Lite hög fart och stegra. Ja. Åh, jävlar. Vad fan? Nej, det där fan min fart. Jäklar, han sladdade in i mig. Kolla här. Jaha. Nej, nu stack han iväg. Han sladdade in i mig. En av personen sladdade in. Vad fan. Wow! Du, det där var fan det sjukaste.